Vi har båda varit med i projektet Vi vill bidra sedan det startades av föreningen Jag med hjälp av pengar från den allmänna arvsfonden i januari 2016. Vi har jobbat med många olika saker i projektet, men allt eftersom tiden gick och vi lärde känna varandra kom vi underfund med att vi båda vill jobba med barn. Dessutom kommunicerar vi båda två med teckenspråk, så tillsammans med handledare kom vi på idén att vi kanske skulle kunna hålla teckensagostunder. Ett samarbete med Västermalms församling inleddes och på hösten 2016 höll vi vår första teckensagostund för en förskolegrupp som blivit inbjudna till församlingshemmet vid Kungsholmens kyrka. Läsa saga för grodan. Groda? Precis. Vi tyckte det var jätteroligt och barnen, förskolepersonalen och församlingspedagogerna uppskattade våra sagostunder, så samarbetet fortsatte. Det enda tråkiga var att vi så småningom tyckte det blev för lite och för få tillfällen. Vi tyckte det gick bra och ville ut och hålla flera sagostunder och träffa flera barn. Ja, där är min lilla kanin! Kommer du ihåg vad kanin var det då? Vår nya handledare hjälpte oss då med att erbjuda våra tjänster till en rad olika bibliotek här i Stockholm. Och till vår glädje så nappade en del. Så nu är vi i princip uppbokade alla onsdagar av antingen Alvik, Kungsholmen, Telefonplan eller Stadsbiblioteket. Tyvärr verkar alla bibliotek ha onsdagar som sagostundsdag. Så därför kan vi inte klämma in flera dagar i dagsläget. Vårt arbete är helt frivilligt och därmed kostnadsfritt för biblioteken. Vad gör vi då när vi kommer? Ja, vi brukar börja med en presentation av oss själva och berätta lite kort om våra funktionsnedsättningar. Barnen får gärna ställa frågor till oss om de undrar någonting. Nej, men nu vet ju du att Hillevi, det vet ni allihopa. Ja. Så nu fortsätter Elisa och berättar teckensaga. Ja, precis. Sedan läser vi en varsin saga. Samtidigt som vi lär barnen teckna en del av orden. När man blå då? Hur tecknar man då som liksom? Jag visste redan när man tecknar då. Vi har tre olika teman som vi varierar emellan. Färger och djur, kläder och förskola och kalas hos babblarna och i Bobos väska. Alla ord som vi tecknar tillsammans är vanliga vardagsnära ord. Framförallt substantiv. Därefter leker vi någon lek där vi repeterar det tecken vi precis har lärt oss. Avslutningsvis sjunger vi en sång där vi också tecknar. Vi älskar att göra det här och vi är både glada och tacksamma över att samarbetet kan fortsätta fastän projektet har avslutats. Att vi får möjligheten att komma ut till er och visa vad vi kan. Det är så roligt att träffa barnen, men också er, personalen på biblioteken. Att få delta på en helt vanlig arbetsplats, vara en del av det riktiga samhället, precis som ni. Det betyder mycket för oss. Att få visa att vi också kan bidra trots våra funktionsnedsättningar. Att barnen får förståelse för att man kan både se annorlunda ut och att man kan kommunicera på så många olika sätt. Till sist vill vi bara säga ett stort tack till er och ert fantastiska välkomnande och glada bemötanden. Ni är verkligen lätta att samarbeta med. Tack och adjö för idag.
Tack och adjö för idag. Tänk vad mycket vi gjort. Tänk vad tiden gick fort. Ja. Tack och adjö för idag. Applåder!